Hej och välkommen till One Year Gaming med mig, Skägget. Jag har precis valt upplösning i spelet Gunpoint. Och här börjar spelet. Man är inte så särskilt duktig, antar jag. Did you just get out from on the plate, Mino? No. I worked at a gun company across the road. Someone got thrown out to your apartment window. I don't want to talk about it. I wish I could call you about something. What do you need? My name is Celine. There up on gick. Hur ska jag säga? Spring, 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 spring. Oj. Okej, okay. Vi körde fast på en gång. Basic controller, vast. Klättrar upp och ner med WS. Aim jump, hold left, release. Då hoppar man, use V och S. Muse wheel or alt, hold right, shift. Okej, okay. Left. Så man drar på höger och skjuter med vänster. Move your view, cursor, keys. Okej. Ska vi se. Där nere igen. Oj. Jaha, man kan föra så. Oj, oj, oj. Jäklar, man hoppa. Oj, oj, oj. Only guards can use it, okay? Up. Drup. Oj! Aj, aj. Det var väl inte bra. Man kan inte gå högre upp. Light switch. X! In case it's not already obvious, long falls don't kill you. Verkar inte finnas. Jag tänkte om man skulle in och se om man kunde plocka grejer, men verkar mest vara dörrar och knappar och sånt. Det var inte värre än så. Jaha. Därav vad som hände. Okay. Det här spelet vill jag testa bara för att vara så otroligt retro och... Jag gillar väldigt retrospel, jag tycker det är kul. Det såg ut som någon sorts Bionicle Command eller vad det hette på gamla goda tiden. Man kunde använda sin arm i fall och skicka upp i tak och svingade sig. Jag tyckte det var faktiskt riktigt kul. Man ser pixelheten i det här. Text! I agree. Ja. Mera text. Varför jag inte riktigt hoppar in i det här, det är det att blir det jättekul, visst, då kan jag nog spela om och så väldigt läsa det. Start mission. Det blir jättebra. Håll ner
vänster mus för att aim a jump. It takes a moment to charge up to full strength. You can always adjust the strength for moving your mouse. Okay. Ah, kolla, då får man en liten båge så här. Men det är nog lite... Då kan jag hoppa över den där. Cool, baby, cool! Hur är det upp då? I am so good. Now. Open a door. A breakable window takes a strong jump to smash it. Om jag håller in här vänster var att man skulle hoppa, så jag tänkte att man skulle power up, ja. Men main object is not complete of yet. Vad får man ta på main object idag? Så är den där är lite mindre utan. A secure terminal with sensitive information. Coolt, coolt. I'm gonna hack it. You get what you need. Ja, ah, kan jag göra så här tror jag. BAM! Noise var lite högt. Witnesses, ghost. Violence, gentlemen. A plus, aha. En upgrade point. Ja, det kan vara. Oh. Nej, jag vill inte prata med dig. Accept. Ja, vakterna kommer att skjuta när de ser mig. Curse the toast to green, you can see. Jump on a guard to pin them down to the ground. Okej, okay, vart är det? Där jag. Okidoki. Jag antar att den där dörren är öppen. Den dörren är öppen. Den där vakten ska man kanske pin down. Vi gör väl det. Se vad som händer. Bam! Undrar länge. Låsar. Oh. Ah, det är låst där. Only guards can use the red hand scanner in the dark. Guards will look for the light switch. Guards can't see very far in the dark. Okej. Okay. Så då, oj, då släcker jag. Så hoppar jag upp. Ja, vad roligt. Autosave. Ska vi ta 3 sekunder? Okej. Okay. Oj, oj, oj. Och sen gör vi ett hopp upp i luften. Hopp. Nej! Ah, roligt. Oj, oj, oj. Släcker. Bam! Nu vart jag väl kanske inte så ghost-like. Eller, jo, de såg mig aldrig. Så att jag menar... Ja... Jag kanske var lite mer violence. Psychopath. Eller jag menar Ghost, det var ingen som såg mig. Noise, jag gjorde inget ljud och tog min tid på mig. A plus. Aha. Ska vi kolla lite på vad det finns för pryttlar då. Shop.
1000 spänn, en revolver. Okej. Kick down doors. Man tittar på det dyraste alltid, så är det. Crosslink, rewire electronic devices. Reconnect any electronic device to another. Rewire secure circuits. Enables crosslink on protected circuits when placed on a circuit box. Landa tyst från vilken höjd som helst. Kasta sig mot dem och några skott säkerligen missar. Det är tysta genomkast och sådana där. Prank spasm. Booby trapped electronics. Roligt. Connect a power socket to another device to electrify it. Rewire enemy guns. When triggered they fire. When fired they trigger their targets instead. Okej. De här två är säkert bra. Men jag fattar mig inte riktigt på dem. Ska jag riktigt heller. Upgrades då. Åh, här kan man. Mycket skoj. Bullfrog, alltså mitt hopp. Charge a full strength for jump more quickly. Okej, så man gör den snabbare. Increase both speed and distance travel. Ja, men jag tror nog att jag kommer ha kvar att det tar så snabbt. Det är helt okej. Så att jag kommer nog satsa fullt på hur långt jag kan hoppa. Så. Den här tror jag nog... jag väntar med, tror jag faktiskt. Aha! Requires crosslink. Då måste jag köpa en crosslink. Okej. Så. Det var enkelt. Ja. Det är säkert skitbra. Jag är där. Switch to crosslink mode with the mouse wheel or alt. Oh, kolla! Aha. Click and drag a line from any device to link it to another. If you link the switch to a door, the switch can open the door. Direction matters. Linking them the other way around won't do anything. Okay. Så, jag då går in här. Okej, om jag då använder den. Se på den! Så i det modet kan jag alltså vrida runt och använda olika saker så att en knapp kan öppna dörrar eller kanske aktivera något annat, släcka av sån här, vad heter det, kamera eller något. Och ska man ju testa härna. Lite längre hopp kanske man kan göra. Den var snygg, hoppa ut sådär. Jaha, Ghost bibehåller jag. Noise, varför jag hoppar ut genom fönstret säkert. Spör ju ingen i alla fall. Upgrade, jag ska bara satsa på den här så jag kan lika gärna punga in direkt. Ja visst. Ska vi se. Hoppar in här. Okay. Men om jag ska försöka testa och göra saker utan att de märker något då. Det är inte lika kul. Jag kan inte komma in på den här nivån utan att komma in där. För den går upp dit och det är låst hela vägen. De kommer reagera på att det är mörkt. Kan man... Den där släcker lampan. Kan man dra att den där släcker lampan? Fast det är bara de som kan aktivera. Det är en handscan och det är bara de som kan aktivera handscan. Så då sprack min lilla idé där att jag skulle kunna släcka lampan genom att trycka på den knappen. Ja, så.
får man väl egentligen nita till den lite. Men där är frågan, kan jag på något sätt? Jag får att det där inte är unik. Den där. Okej. För släcka den lampan kommer han att gå dit och vilja klicka på den. Testar sig upplägget sådär då. Men först ska vi hoppa på 19. Nej, ställa sig där. Så. Det är lite kul att slå på den. Ah, gillar ni den här idén då? Ah, boja! Ner, ner, ner. Oops, Daisy. Det var ju faktiskt en ganska cool idé. En cool lösning. Ninja, vet du. Ninja, säger jag bara. Ninja! Jaha, det är väl egentligen så här spelet går ut på. Att man egentligen bara ska försöka hitta vägarna och komma runt allting. Jag tycker det här verkar väldigt kul, om jag måste säga. Det är så där man kan sitta och bara trolla runt i. Och, ja, den här stänger den. Hit kan jag komma om jag hoppar upp dit till exempel. Då kan jag använda den. Men han kommer att se mig om jag hoppar dit. Är det så illa? Jag kan hoppa upp där och klättra upp istället för att hoppa upp dit. Så då skulle jag kunna reroota den här, att den släcker den. Kan jag rotas fler saker? Nej. Kan jag bara rota en sak? Mm-hmm. Se om det går då. Mm-hmm. Titta. Kan jag då göra så att den här släcker den lampan? Den där knappen. För han kommer ju trycka på den knappen när jag släcker den lampan. Det har ju kommit fram till. Då släcker vi den lampan. Då vill han komma och trycka på den knappen. Då släcker man den lampan. Typ lite myriad av släckande. Då kommer han att klicka på den här. Och då öppnar man den. Så. Jag klickar på den knappen, då släcks den lampan. Den vakten kommer att klicka på den knappen för att tända lampan. Då släcks den lampan. Den vakten kommer då att klicka på den knappen. Och då släcks den lampan. Den vakten kommer att vilja tända den här. Eller om det är den vakten, då öppnas den dörren. Vi testar, får vi se. Då släcks det där. Då går jag dit. Då släcks det där. Då går han dit. Åtta fräck. Där. Släcks det där. Det var inte riktigt som jag hade tänkt mig. Men däremot, då kan jag alltså gå och göra så här. Och klicka igen. Då öppnas dörren. Eller hur? Så smart jag är. Så nu ska jag bara tajma in de här vakterna då. Nej, men lägg av! Den ska vara öppen, säger jag. Nu. Beredda nu. När den vakten är. Hopp upp. Jag vet inte ens vad jag ska göra för något. Okej, jag ska till den lilla. Och så hacka. Hoppa upp.
Vilken linja. Ner. Ah, va? What the hell is this? I am like an übermensch. Ska vi se. Swing. Oj, jäklar, han gled. Oj! Jag trodde inte han såg något. Han är ju mörker, det sa de ju. Ja, ja. Autosave 5 sekunder och provar. Tvåan. Jaha, det var ju mindre roligt. För då sköt han genom fönstret. Då får vi vara lite snabba. Hopp dit. Oj. Nej. Oj. Hopp. Nej! Oj, jag hade lyckats klara mig där. Min tanke jag hade var ju att hoppa direkt upp, inte hoppa igenom glaset. Därför var det lite rädd. Jaha, aha, ska vi se här. Den där killen vänder. Den killen ska också vända. Där, nu klättrar vi upp. Upp och iväg. Här är också ett krossglas, måste vi invänta. Kan jag hoppa rakt ner? Det var lite snyggt som ett avslut. Nej. Oj, nästan. Nej, vadå är main object? Nej! Jag trodde bara var den. Ja, men... vilken miss då? Jaha, hur ska vi lösa det här då? Får göra en sån där. Jag som tänkte attans vad cool det var. Är det någon som ser det här och tycker att varför tar ni inte den för direkt? Någon som såg min miss. Får du säga det? Det var rätt kul. Ni såg inte, jag såg det. Hopp! Nu ska vi se. Hoppa in här igen då. Just det här är ingen. Får vi hitta på någon bra lösning på det här då? Men det här kan vara kvar. Bara det att den här får styra den nu. Eller hur? Så. Ska vi se. Vänder han sig om och går ut. Så glider jag ner. Hopp eller hopp. Hack eller hack. Ska vi se. Hopp. Oj, oj. Så. Nej, men lysande sickan. Det här borde ju bli årets... Ska vi se så inte han. Men lägg av! Lägg av! Var det någon som, någon som såg den då? Suck eller suck, suck. Ja, ja. Får vi göra en liten omvändning. Det hade ju lätt kunnat ha fixat. Det hade ju lätt kunnat ha fixat. Ja. Hoppa ner så fort den är över och hoppa runt. Och där. In i det här rummet. Och scrolla in att den här kan då öppna den. Ja, så får det. Så får jag liksom gå runt alltihopa, gå in när han vänder sig om. Det blir kallikallis, kallikallis. Och sen så hoppa upp på bjälken där. Se så att de den där killen måste vända sig om. Nu till exempel. Hoppa ner. Tjongelbong. Hoppa upp. Tjongelbong. Ah! Läskigt. Summons the elevator. Kan jag... Kan jag låsa ut han? Det vore ju hysteriskt kul. Det måste vi testa. Om jag kan klicka på den så blir den utlåst. Jag hoppar ner nu. Pink. Nej, det gick inte. Ja, när den vart klickad då ska jag egentligen aktivera.
där knappen kan aktivera dörren. Ska vi se. Det här kan bli kul. Nu går han bort, går på dit, hoppar jag ner. Då kan jag hacka i fred. Och svårt att använda sig åt rätt håll. Så, då öppnar jag den. Så hoppar jag upp. Hoppar jag ner. Den var ni inte beredd på. Den var ni inte beredda på. Nu då? Alla objekt är klara. Full pott, säger jag. Riktigt nöjd, säger jag. Jaja. Goody. Ska vi se. En upgrade. Det ser ut som att det kan bli lite fler upgrades. Jag antar att det är när man har vapen och grejer. Ja, kanske ska ta den där ändå. Vad gjorde den då? Crosslink on protected circus. Ja, det är säkert coolt. Jaha, vad tycker jag om spelet då? Jag tycker att det är småkul. Till fruktansvärt småkul. Det är ett spel som jag säkert kommer att ha kvar installerat på Steam. Kunna liksom slänga iväg några minuter när jag sitter och laddar ner något eller installera eller något sånt där som tar lite tid. Kasta iväg 2-3 missions. Jag tycker att uppgraderingarna har jag inte sett. Jag hoppas att det är fler än bara de två som är. Shoppen, ja, helt okej. Okay. Uppdragen tillräckligt varierande och det handlar med att man kunde crosslänka som jag gjorde med knapparna. Det var ju lysande, det var ju skitkul. Retrografiken och det där, jag tycker det passar ypperligt. Jag såg någonstans och sa de att det här var Deus Ex i 2D. Och det kan jag väl vara med om, jag bara hoppas att Deus Ex var så här kul. Jag tycker att Deus Ex, de senaste har blivit ganska dåliga, om jag ska vara riktigt ärlig. De som tycker det är kul får hypa det bäst de vill, men jag gillar de gamla versionerna då när jag spelade dem. Jaha, vad annars liksom? Det finns ju inte så mycket att säga liksom. Jag kör på så stort jag kan och det har funkat skitbra. Toppbetyg för mig. Det var ett sjukt kul spel. Det var helt oväntat. Jag hade tänkt att prova Grid 2 Racer-spel, så tänkte jag att det blir så mäckigt stort att ladda in. Det här låg på 600 meg och gick förnämligt fort att ladda in. I och för sig så är Steam snabb som attans. Så tummen upp för ett sjukt kul spel. Det är nog allt för mig. One Year Gaming, är det något? Skriv, följ mig på Twitter, subscribe, allt det där. Ha det bra. Adjö.